Därför jag tänkte att vi måste börja med en liten historia. Det var morgon och gubben satt vid kaffe och läste tidningen. Nej, men vad säger jag? Jonas Persson här i grannbyn har bytt ut på. Ja, men vad då var mor och sa kärringen? Ja, det stod en. Kan du göra det, var det sa kärringen? Jag tänkte... Jag kan prova att sjunga den gamla Lasse Dahlqvist-biten. Morfar har berättat. Det var ett litet förspel. Solen i havet följde vinden. Rådnade i himmelen brinn. Utöver havet mot sökande skepp som mot hamnen flyr. Hör hur vinden dagar, känn hur det doftar och tar. Tack Stig, jättebra. Ja, hur är det då? Hur är det då?